Hej och välkomna. Det har handlat mycket om problemen i de så kallade utanförskapsområdena i årets valrörelse. Men den politiska debatten kom nästan helt och hållet att handla om kriminalitet och hårdare straff. Betydelsen av att ha ett arbete för att komma in i samhället diskuterades nästan inte alls. Men det ska vi prata om här idag. Hur ska fler människor från förorten där det finns socioekonomiska utmaningar komma i arbete? Vad finns hindren och hur kan man komma åt det? Det är ämnet för dagen. Och det ska vi prata tillsammans. Välkommen hit, Olof Åslund, vetenskaplig ledare på Uppsala Immigration Lab, hör till Uppsala universitet. Tack. Och Mahad Malingur, sektionschef på analysavdelningen här på Arbetsförmedlingen. Tack. Och vi börjar med en nästan filosofisk fråga. Hur viktigt är det att få ett jobb för att komma in i samhället? Vad har det för betydelse, skulle du säga, Mahad? Jag tycker inte man kan på något sätt tycka att ett arbete... Man kan inte ens ta in vad det betyder för en person och för ett samhälle i närområdet, de utmaningar du just har nämnt, att vuxna har ett jobb att gå till. Vad säger du, Olof? Nej, men det är självklart på individnivå eller för familjen så är det klart att egenförsörjning och inkomster skapar ju otroligt mycket, eller styr väldigt mycket vilka utrymmen man har, vilka möjligheter man har. Men pratar vi också på områdesnivå så kan man ju säga att forskningen pekar väl på att det som är det stora problemet är ju, om man skulle säga då, fattigdomskoncentration snarare än att personer från ungefär samma länder bor tillsammans. Så att fattiga miljöer riskerar att göra människor som bor där fattiga. Det har varit väldigt tyst om arbetsmarknadspolitik och just de här frågorna kopplingen till arbete i vissa förorter under den här valrörelsen. Vad tror du det beror på? Alltså arbetsmarknadspolitiken eller politik riktad mot arbetsmarknaden finns ju alltid där i bakgrunden. Det är en stor och viktig fråga. Sen nu så har ju andra frågor delvis kopplade till segregation men också då dominerat debatten. Så att jag tror att ja, det här ligger alltid och puttrar i bakgrunden och det kommer att komma tillbaka. Mm. Vi ska strax prata vidare. Men först ska vi träffa Binette Säck. Hon har för övrigt blivit utsedd till årets IT-kvinna förra året. Men framförallt så brinner hon för att förändra samhället och framförallt ge fler människor chansen att komma in i arbetet. Och för hennes del så är det techsektorn som är mest spännande. Hennes egen resa började på den här bussen. Det var här min resa inom tech började för över 15 år sedan. Så varje gång jag tar den här bussresan så blir det så otroligt nostalgiskt varje gång. Jana Binette Säck satt på den där bussen från Tensta till Kista för över 15 år sedan. Kändes vägen till techbranschen lång? Jag kände för varje gång jag satt på den här bussen att när jag tittar ut genom fönstret så håller jag i tekniken. Men jag är inte med och jag kommer aldrig få ett jobb där. Men det var precis vad hon fick. Hon fick ett jobb där. Och nu jobbar Binette med att bygga broar mellan människor som kanske aldrig varit i kontakt med tech och branschen. Hon vill göra det möjligt för vem som helst att skaffa sig kunskap för att bli en del inom tech. Och just nu jobbar hon främst med projektet Changers Tech, en programmeringsutbildning. Att man bara på 6-10 veckor går från novis, har ingen aning om vad det är. Man kanske har en bakgrund inom elitbasket eller man kanske är socionom i grunden. Man kanske är läkare i grunden eller precis gått ut gymnasiet. Och alla samlas under det här taket och får exakt samma förutsättningar till att få ett jobb inom tech helt enkelt. Binette tror det är svårt att bryta utanförskap på samhällsnivå. Hon menar att vi måste utgå från varje enskild individ för att lyckas göra något som ger effekt på hela samhället. Och skapar vi tillräckligt många goda exempel som ser likadana ut, då har vi positiv påverkan på samhället. Jag tycker att samhällsproblemen, det är inte där man börjar. Man tittar på individen istället. Vilka är människorna som vi vill serva och varför? Så det är ytterst att vara i ett utanförskap. Det är ett minfält. För det betyder så många olika saker. Det kan vara en politisk fråga, det kan vara en ekonomisk fråga, det kan vara en socioekonomisk fråga, etc.
Men vill man få till en förändring, vilket är det jag tittar på, så är det genom individen. Och det räcker med en i taget. Här någonstans i Enbackskolan och i köket hos sina föräldrar väckte hennes driv och engagemang. Drivet kom dels ur en frustration av att se sina föräldrar, båda akademiker från Senegal, kämpa med att få jobb i Sverige. Men drivet kommer också från en vision om att människor kan få ett bättre liv och att hon kan vara en del av det. Drivet kommer också från en viss typ av frustration av att jag själv saknade förebilder, nätverk, kunskap och jag tyckte inte att jag förtjänade ett bättre liv egentligen. Och det behöver inte vara så. Jag tänker att bara för att jag saknade det och saknade initiativ som Changers Tech som nu finns för många andra behöver inte betyda att vi inte kan skapa det för nästkommande generation. Binette pratar ju här om att förändringar måste börja på individnivå. Vad säger du om det? Vad säger du, Mad? Jag tycker att det är viktigt. Samhället består ju av individer och att man börjar med individer och tittar framför allt. Att man inte tänker, vi är ju individualiserade i Sverige, men när vi pratar om utrikesfödda och andra, då tenderar vi också att prata i grupp. Och man behöver... Det är lite som en paradox då, att vi vill stötta individerna, men plötsligt blev det en grupp som vi ska hantera. Ja, och jag tycker att det är det som ofta är problemet. Människor som kommer från utanför Europas gränser har ju inte samma förutsättningar och samma förkunskaper. Därför kan vi inte behandla dem som om det vore en enhet där vissa insatser passar alla eller inte. Sådär. Utan där måste vi prata om individer också. Har det varit för stort? Har man jobbat för mycket på gruppnivå generellt, skulle du säga, Olof? Och för lite då för att se individernas potential eller förutsättningar? Ja, det kan man nog säga. Men jag tror att du pekar på ett väldigt viktigt problem här. Det är att man tenderar i den politiska diskussionen så har man pratat om ja, men hur ska vi få jobb till invandrarna? Och då har man sett det som ett kollektiv. Och det är klart att skälet till att en person som har hög utbildning, massor med bra yrkeserfarenhet, kan svenska, inte får jobb. De är andra än en person som kanske inte kan någon svenska, inte har mycket utbildning och knappt kan läsa på sitt eget språk. Det är klart att det här är två helt olika förutsättningar och problemen är olika och även då lösningarna. Så på det sättet så är det ju viktigt att liksom se bortom den här grupptillhörigheten. Sen det är klart när man ska utforma politik så har man ju på alla områden problemet att man kan inte ha 100% individanpassning. Det kommer alltid att krävas någon form av moduler åtminstone eller liksom kollektiva för att det kan vi ju se på utbildningsområdet eller sjukvård eller vad som helst. Så det bästa är naturligtvis att alla får en helt skräddarsydd lösning men hela vägen går kanske inte det. Så att där är ju alltid en avvägning då hur mycket man kan individanpassa. Och hur mycket som man ändå måste säga att det här är någon form av standardiserade insatser. Men kan det här bero på en slags kunskaps- eller kompetensbrist eller att man bara tycker att det blir enklare att klumpa ihop alla som är utrikesfödda? Jag tror att det kan vara både brist på kunskap och förståelse vad folk har med sig, vilken bakgrund de kommer ifrån. Men också att det blir lite enklare att administrera och kanske komma på lösningar där man tycker att så här gör vi och så gör vi för den här gruppen eller för den här området. Vad riskerar man då om man har den här liksom kollektiva synen på att... Nej, men då riskerar man ju det som nu här nämnde sig i inslaget, att inte tillvarata de olika individers drivkraft. För tiden är en faktor. Kommer man till Sverige så har man en tid där man är igång. Det vet vi alla som har haft tonåringar i sommarlov. Man tenderar ju att tappa drivkraften om det går för lång tid. Så att de personer som är redo som med lite hjälp, med lite stöttning kan komma in i samhället måste få snabbare stöd. Medan de som behöver längre eller mer insatser får också det. Så att man inte bromsar in den. Apropå tonåringar, du har gjort en egen resa, kom som ensamkommande 17-åring från Mogadishu till Härnösand. På en generell nivå, vad var det som du möttes av som var bra, som hjälpte dig och andra? Jag tycker att början på 90-talet så var det ju mycket som var tufft också
jämfört med den här tiden. Och Härnösands kommun gjorde någonting som jag är otroligt tacksam och glad över. Att de hade tittat på, även den gruppen som kom dit, att det fanns en skillnad mellan vi som var yngre som skulle in i gymnasiet och satsa på den. Och så fanns det personer som var analfabeter som skulle få praktik och träning och språkblandning. Så man separerade de grupperna. Man gjorde mer egentligen. Man gjorde det du efterlyste. Mm. Och det är klart att det fanns ju både resurser och viljan där. Och det tycker jag att ju längre det har gått nu, desto mer har den typen av insatser lyst med sin frånvaro, tycker jag. Vad kan det bero på att de här... För det politiska engagemanget har ju ändå funnits. Man har pratat om det här, man har lagt tid och resurser på. Varför har man liksom inte lyckats bättre? Det är en väldigt bra och svår fråga att svara på. Jag tror en sak man ska säga är ändå att jämför man Sverige med andra länder, ibland så får man bilden av att vi är absolut sämst och det går mycket sämre här än någon annanstans. Det är ju inte sant om vi tittar på statistiken. Det finns vissa skillnader. Det verkar gå lite långsammare att komma in i början i Sverige, men sen över tid så verkar man liksom komma ikapp och många gånger förbi till exempel nordiska grannländer. Så att det stora bilden är väl snarare att det är många samhällen och länder som har likartade problem som vi har. Sen är det såklart, tittar man på forskningen så är det ju så att den säger väl egentligen, det positiva är att det finns många enskilda olika faktorer som kan påverka. Politiken, samhället kan göra ganska mycket. Men det finns inte heller någon sån här Alexanderhugg, alltså någonting som ändrar allting i ett slag, utan och vänder och löser problemet direkt. Kan det vara så att politiken ibland har hoppats för mycket på en enskild reform? Som man kanske till äventyr har hittat på själv. Nu har vi lösningen. Ja, det kanske man får fråga politikerna. Men det är klart att det finns ju alltid en förhoppning om att man ska komma på något nytt och väldigt smart. Sen finns det naturligtvis liksom en politisk debattsida och en politisk realitetssida. Jag tycker nog att regeringar av olika färger över perioden har ändå sett liksom att det här är en komplex fråga och det är ingen enkel lösning. Så man får jobba med olika saker. Vad har man för ansvar på individnivå? För vi träffade Hörde Benett, en enorm drivkraft. Du med stor drivkraft. Tror vi för lite om människor och deras individuella kraft? Nej, men jag tror att individen... Det här har vi pratat om. Vi har pratat om också vad betyder ett jobb. Och för både eftersom individerna består av... Liksom, samhället består av individer. Och inte minst för de barn som vi har pratat om. Vi har pratat om ungdomar och deras framtid. Och det är ju att växa upp med föräldrar som har möjligheten att erbjuda semester, ledigheter, fritidsaktiviteter, har den tiden och resurser, är ju oerhört viktigt. Inte för bara den som har jobb nu och kommit, utan nästa generation. Så att vi behöver ju stötta individer för att de ska också bidra till samhället och därmed också framtida generationer. En annan fråga som diskuteras väldigt mycket är betydelsen av språk, där vi... tenderar till att ställa ganska höga krav på språk, kanske också i sociala kontexter på ett jobb. Ställer vi för höga språkkrav? Jag tycker att det här är ju liksom det som inte heller går ihop i Sverige. Man kan ju tro att vi har arbetsgivaren höga krav på språk, och det står ju på varenda annons. Mm. Samtidigt har vi ju andra delar där vi inte kräver lika mycket. Vad tänker du på då? Ja, men vi tycker att vi, till exempel IT-verksamhet, vi har ju arbetskraftsinvandring där inte svenskan primärt är viktigt. Vi har också låg som arbete som vi kan säga inte kräver så mycket. Det vill säga, jag menar, vi har ju alla fått den här pandemin så att det är Fedora och andra växa. Och där är ju inte språkkraven heller på det sättet. Så det finns ju en tudelning här där inhemska arbetskraften, där sociala kontakter, hur man beter sig i arbetet, språkkravet har blivit allt högre. Medan det finns en annan arbetsmarknad där det inte är på samma sätt. Vad säger du, Olof? Nej, men det är väl det är två delar här. Det ena är som handlar om den här tudelade arbetsmarknaden som syns. Och sen kan man ju diskutera om den är bra. Då kan man då säga att de delar av arbetsmarknaden där man inte behöver svenska har ju ena sidan då kanske, om vi pratar om tech-sidan och stora företag som har engelska som koncernspråk till exempel. Och sen har vi då, om man säger då, de lägre segmenten, det vill säga sämre jobb med sämre framtidsutsikter och sämre villkor. Men tittar man på språkets betydelse så är Sverige inget undantag från övriga världen i det att kunna svenska har en stor betydelse på svenska arbetsmarknaden. Å andra sidan så ser vi massor med människor som kan svenska bra och ändå har en väldigt svår situation. Och vi ser massa människor som inte kan mycket svenska alls men som alltid jobbar. Men generellt så är arbetsmarknaden gått mot att
ja, fler och fler jobb har högre krav på verbal förmåga överhuvudtaget. Och där blir ju liksom värdlandets språk, eller det land man befinner sig i språk, en naturligtvis viktig komponent. Vi ska fortsätta lite kort alldeles strax, men först återvända till Binette. Apropå arbetsgivare, hon har tre konkreta råd. Jag har tre korta tips. Var modigare inför ett modigt ledarskap inom arbetsplatsen. Och definiera gärna vad det betyder för er såklart. Men för mig betyder det att våga göra någonting som aldrig har gjorts förut. Mer inkluderande än vad det har varit tidigare. Det jag också tycker är viktigt är att bygga ett ekosystem. Inkludera gärna företag och organisationer som kan göra det enklare för er att få in rätt kompetens. Och det tredje tipset jag har är att ni har interna hjältar och hjältinnor hos er. Lyft inte bara fram dem, men gör det enklare för dem att öppna en dörr för någon annan. Ja, det var konkreta tips till arbetsgivare. Vi pratade lite om politiken. Vi kanske hoppas för mycket på politiska lösningar. Vad skulle du säga, vad är arbetsgivarens roll och ansvar? Vad kan de göra mer? Jo, men alltså, det är klart att det finns alltid en poäng med att uppmana arbetsgivare att tänka nytt och tänka fritt. Jag är så cynisk ekonom så jag skulle säga att jag tror att man kommer att börja ompröva sina rutiner och beslut först när man verkligen behöver det. Så länge man kan få tag på exakt den arbetskraft man alltid anställt på ett enkelt sätt och bara plocka in den så kommer man att göra det. Men vi ser ju många verksamheter där man ser stora bemanningsutmaningar som man brukar säga då, på sikt. Och det är klart att då börjar fundera på ja, men vilka krav ställer vi på språk? Hur kan vi organisera introduktion? Hur kan vi organisera arbetsledning? Och så att jag tror att nöden är uppfinningarnas moder någonstans och där tror jag arbetsgivaren har en viktig roll. Vad säger du, Mahad? Jag tycker att arbetsgivaren har en viktig roll, inte bara att skrika efter vi saknar arbetskraft, vi behöver hämta till landet, utan också titta vad som finns i landet och vilka personer man kan rekrytera. Och här sägs det ju något jätteviktigt, det vill säga vem som rekryterar har också betydelse i den här igenkänningsfaktorn. Och det är viktigt att företagen också har personer som kan anamma det på det sättet. Om ni kort bara tittar framåt, har ni en optimistisk syn på att det här gapet mellan de som inte har jobb i vissa förortsområden och befolkningen stort, kommer det minska? Vad tror du, Mahad? Oj, det var en väldigt svår fråga. Ja. Jag hoppas det, för Sveriges skull och för vårt samhälles sammanhållning, att det gapet minskar. Och inte minst om arbetsgivarna faktiskt tittar på vad är det för någonting för faktiskt kompetens att personer ska ha för att ha ett jobb. Vad tror du? Man får välja vara optimist ibland och jag tror att är man optimist så tänker man att nej, men Sverige håller på att lära sig vad det innebär att vara ett land där en väldigt stor del av befolkningen har bakgrund i olika delar av världen. Det här kommer att påverka arbetsmarknaden. Jag tror att kompetensförsörjning kommer att kräva att man tänker nytt och tänker annorlunda. Men sen på lång sikt så tror jag verkligen att det är skolan och hur man lyckas ge så många som möjligt en så bra grund som möjligt kommer att vara det som avgör vilka skillnader vi ser mellan individer och grupper och olika områden. Stort tack för att vi diskuterade det här, även om du var klient av det i valrörelsen. Och stort tack för att ni var med och tittade. Hej då!